är det så att han rycker till när han andas? Eller vad är det för ryck? Alltså... Ja, det är hans andning. Varför blir det så än bara liksom... Det är att lungorna... Det är tyngre att andas nu när alla musklerna är avslappnade. Så, då tar jag och kuppar ut och kommer att explodera. Då kan vi gå till bilen sen. Det är en sån här ballong där inne. Precis. Så det är som en sån här urinkateter kan man säga. Ja, så att jag håller uppe och gör tätt i luftvägarna. Och så har vi en liten sån här som skyddar också. High tech. Precis. Så, är vi redo. Ska jag ta honom eller? Ja. Så jättefint om du kan bära hans, så kan ligga i sig.